Tja och välkomna till en helt ny video på... Oj jävlar, jag flög ju fan i runt. Till en helt ny video på min kanal på YouTube. Idag ska ni faktiskt lära er något nytt. Här kommer nämligen 10 tips på hur du undviker... Jag bara skojar, jag bara sa fel. Fy. 10 tips på hur du 10 sätt att undvika djurattacker. Tips. Det är inte ens några tips. Åh fy fan. Idag ska vi göra en video som heter 10. Nej, jag bara skojar. 5 sätt att överleva djurattacker. Aha. Nummer 10. Nummer 1. Hur du överlever en hajattack. Nu kommer ni lära er alltså nya saker. Alltså. Om du är ute och simmar i den härliga oceanen. Kanske träffar på det stygga hajen. Lyssna noga nu. Visste ni att i svensk vakten finns det faktiskt också hajar. En som heter Hambrugd och en som heter Brugden. Och vet ni, forskare har tänkt att snart kanske vithajen kommer till Sverige också. Om det är en härlig varm sommar så kanske den redan är här. Hoppas det. Nummer 10. Och om du ser en vit haj komma mot dig, då ska du göra som jag säger. Du ska faktiskt gå till attack! För att den är inte beredd att du går på attack. Den är mest beredd på att springa efter dig som en jävla huligan. Så häng med nu. Gör som jag. Du ska slå den på hans ögon. Och hans jälar. För där är han mest hållbar. Hållbar 2. En leopardattack. Om du ser någon leopard, räck fingret åt den. Da-da-da-da-da. It's fuck a baby of a devil. Napoli. Snoop dog. Nej, jag bara skojar. Man kan inte göra det. Nummer. Jag vet inte hur man gör på en leopardattack. Men i alla fall. Nummer 4. Okej. Visste ni att nummer 4 är faktiskt en känguruattack. För om du ser någon känguru, då jävlar ligger du risigt. Om den är svinarg, det kan du inte se. Men om den har boxningshandskar, då jävlar dör du. Och vet du, det är inte så bra att han har det. För att han är verkligen ganska bra på boxning. Det kan man säga. Och vet ni vad man ska göra då? Man ska få all form av ögonkontakt. Så, där har ni kanske lärt er något nytt. Nummer 5.
Men Tommy, min hund är ju jättesnäll och söt. Men vet ni vad? De dödar faktiskt 25 000 människor per år. Och de kan få upp hastigheten i 40 km i timmen. Var om du är Justin Bieber så kan du göra det. Eller Justin Biebers kusin. Så... De kan inte klara av. Nej. Det är också roligt. Om den hoppar fram mot dig, då lär dig något nytt. Stå så här, för då ser du större ut än. Större än den. Jag menar inte större, jag menar mindre. Ja. Så där kanske ni inte har lärt er något nytt, kanske. Och där var fem saker. Sätt att undvika attack! Nej, vad ska jag? Att undvika djurattacker. Tack för den här videon. Och glöm inte att göra en liten like! Så, hejdå!